Då går vi vidare. Tycker ni om backdropen? Är den lite fin? Eller? Den här har bak. Den här husen. Nej, jag skojar. Vad ska jag börja med? Ska jag börja med... Han tog en kiss. Svalorna blir alltid sån. Gåsvärdig. Han tog er kex åt alla duvor. Spottar ut det sen framför dem. Jag måste mata duvor. Han säger